Hej och välkommen till den här korta, enkla övningen som ger dig närvaro och avslappning. Det du ska få göra är att räkna tankarna i ditt sinne. Inte svårare än så. Så sitt ner eller ligg ner bekvämt. Sen kommer du sluta ögonen. Och när du ser en tanke så sätter du en siffra till den. Till exempel, det finns inga tankar. 1. Var det en bil jag hörde? 2. Vad är det här för underlig övning? 3. Bara fortsätter och sätter en siffra för varje tanke. Det är allt du ska göra i en minut. Och jag kommer att säga till när det har gått en minut. Så du kan blunda och börja nu. Så nu kan du långsamt öppna ögonen. Hur var det? Var det lätt? Svårt? Kunde du se att det kom tankar? Hur många? 10, 20, 40? Var det 100 tankar? Så antalet spelar ingen roll. Utan det vi efter är att bara kunna identifiera att det är en tanke som kommer och går. Att du kan iaktta att det finns en rörelse. Och kan du iaktta en tanke, kan du iaktta allt som pågår. Det kanske var så att du hade en hel snurra med en tankesnurra du var inne i om vad du skulle göra nästa dag eller så. Det är också helt okej bara att du såg att det var någonting som skedde i sinnet. För det som vi gör är att vi hela tiden lever i sinnet. Vi identifierar oss med tankar. Vi oroar oss inför framtiden eller planerar eller vi ältar saker som har varit och håller fast vid det. Och det är just den, att vi tror på tankarna som gör att vi känner oss stressade eller får ångest eller vad det kan vara för känslor. Kanske har du varit med om någon gång att känna oro inför till exempel en vän som ska komma en viss tid, hem en viss tid och som inte dyker upp. Och så börjar du tänka att kanske har hänt den här personen någonting och du börjar spela upp alla möjliga scenarier i sinnet. Och blir riktigt ledsen kanske att det kommer mycket känslor. Och allt som pågår är bara tankar i huvudet och personen kommer hem och mår hur bra som helst och har haft superkul. Och så har det skett massor på insidan men som inte är verkligt. Så det är ett exempel på att vi identifierar oss så starkt med tankarna att det tar upp hela vårt känsloliv. Så när vi får en distans till tankarna så kan... Och egentligen det föds bara mer glädje och frihet. Tankarna begränsar oss. Att vi får mer potential att vara oss själva. Så ju mer vi vänjer sinnet att vila i det som är beständigt och som faktiskt är du. Så kan du leva ditt fulla du. Så den här är ett exempel på en sån övning du kan göra för att få distans till tankar. Och det är också tankarna som stressar kroppen fysiskt. Så när vi vilar utan att vara inne i tankesnurr utan låter dem bara passera så ger vi också kroppen vila. Du kommer kanske märka att det är lättare att somna till exempel på kvällen. Så prova gärna den här övningen själv flera gånger eller varje dag om du vill. Sen finns det massa andra tekniker också. Så lycka till!